Åt helvete med hela jävla filmfestivalen. Allihopa ni kan dra åt helvete. Fuck you! Ett projekt med gatubarn som handlar om gatubarn och det är gatan i Bolivia typ. Deras historier, de har tusen historier, det är gatubarn. Som de här har jag tagit de grymmaste historierna, jag har vävt ihop dem. Och det har ju allt att göra mellan unga brottslingar, typ. Bottenskammet till horor som blir låsta. Som jag såg det då så var det ju, han bara plockade fram en kniv, han bara slicea lille kille. Det här är så jävla äkta, du kan inte komma närmare verkligheten än det här. Grejen är att vi har inte kommit med på katalogerna och vi står inte på listorna och så, men det är, här, det är en enkel lösning också. Jag ska bara gå dit och snacka med dem och fixa ordning, kolla vad det är som har hänt och allting. Sen, jag tror att det löser sig. Alltså det är fixat, det är lite småströr bara, men jag styr upp det. Ursäkta mig, jag har ett litet dilemma här och så fan. Jag undrar, är alla filmerna som står här och som är med här idag som ska visas på festivalen? Ja, allting är med här. Det finns inga extra... Om det inte är några slutna visningar och sånt, men det är ju inget som... Den är anmäld, jag har ju kommit hit för att visa den här. De har sagt att jag snackat med snubben Peter och bett mig komma hit och allting. Och nu men så vad är hans kille då? Peter. Det finns ingen som heter Peter som jobbar med filmen. Vad fan heter de som film? Vad fan är Peter? Jag har ju snackat med snubben. Jag kan inte han. Och Peter, Peter, vad heter han? Okay. Och du har åkt den här från Sydamerika. Det är inte så kul. Nej, det är inte alls kul. Visst. Tack så mycket. Jag är extra ledsen. Peter. Ja. Ja, det är Ruiz. Ja. Var fan är du någonstans? Va? Men jag står här utanför Draken, utanför filmfestivalen och... Men du sa ju till mig att jag skulle komma hit och vi ska ha visning för filmen och allting. Vad är det nu? Var är du någonstans? Ja, men jag har varit inne där. De släpptes inne på stället. De har inte ens en aning om vem jag är. De vet inte så att jag ska komma hit. Ja, jag står här ute och fryser fältet ju. Men för helvete, det var ju du som sa till mig att jag skulle spela in filmen, ha? Kom hit, du ska inte visa den ens, ha? Var du inte här? Var fan är du någonstans? Kom hit med en gång, jag vill snacka med dig nu. Va? I Köpenhamn, din jävla fitt! Vad fan gör du i Köpenhamn? Ha? Så du är inte ens med här nu längre, säger du, va? Ha? Och jag står där som en jävla idiot, du ringer inte, du säger till, jag kommer hit med en fucking film och du kan inte ens visa den. Ha? Då, kom fucking inte tillbaka hit, fattar du? Nej, för ser dig, du är fucking död! Jävla idiot! Fuck you! Jag undrar... Varför? Kan du förklara för mig varför ni inte ska visa det nu? Bara. Hela den här skiten med film är falsk. Allting som har med film är falskt. Fan. De kan dra helvete allihopa, mannen. Det är bara skit. Fan. Åt helvete med hela jävla filmfestivalen. Allihopa ni kan dra åt helvete. Fuck you! Åh, la mierda. Ah, shit. Ska visa filmen då. Då vi går upp och vi ska visa filmen. Vi går dit och jag ska visa filmen för dem. Vad är det med de jävla idioterna? Inte sätta på filmen. Du, kan du bara sätta på den här filmen? Kan du inte sätta på den här filmen? Vad är det med? Här får du inte få det vara. Kolla, jag har gjort en film och vill att du ska sätta på den. Men för fan, stick med den nu. För helvete, sätta på filmen och jag stack till den. Fan, gör du? Filma inte med mig då! Gå ner och filma för jag ska sätta på filmen, gå bort! Stäng dem, David! Hämta dem! Klockrent!